God morgon internet. Den 9 september har vi val här i Sverige och då är det viktigt att vi har ett bra demokratiskt samtal inför det valet. Idag ska en sak idag handla om Facebooks roll i det här demokratiska samtalet eller var de befinner sig just nu. För Facebook skruvar jättemycket på sina algoritmer just nu. Ni vet, det här flödet vi ser när vi kommer in på Facebook, det som på engelska kallas för newsfeed. Det är där man nu håller på och försöker massera det här utifrån ett par olika perspektiv. Det handlar till exempel om att man har konstaterat att poster som engagerar oss mår vi bra av, medan poster som vi bara passivt konsumerar mår vi mindre bra av. Så att man vill plocka hem det här och göra det mer engagerande och mer nära. Och av den anledningen så väljer man då att skruva ner andelen sidor som tränger in i ditt flöde och andelen nyheter från nyhetsmedia som tränger in i ditt flöde. Man pratar om att minska den andelen från 5% till 4% och det fick ju alla att gå fullständigt i taket. Och grunden till de här ändringarna det är ju naturligtvis att vi har alldeles för mycket material in i vårt flöde. Vi har för många vänner och sidor och grupper som vill in i vårt flöde. Redan 2016 så pratade en Facebook-anställd på en presentation om att man kuraterade fram 2000 poster om dagen. Alltså ur hela det här flödet som var potentiellt in på min Facebook så plockade man ut ungefär 2000 poster som man exponerade mig för. Och ändå så hinner jag bara se 10% av dem. Så ni är med, det är trångt där. Och vad man nu gör då när man vill skruva ner andelen sidposter in i flödet är att man tittar noga på vad är det då för sidposter som ska komma in och framförallt nu runt nyheter. För den 19 januari så var Zuckerberg ute och sa att Facebook ska promota, alltså lyfta fram nyheter som är trustworthy, informative and local. Trustworthy, informative and local. Och trustworthy har man pratat om tidigare. I förra veckan här så var man ute och pratade om hur man skulle bland annat låta användarna själva med och i enkäter och sådär avgöra vad är det som är trovärdiga medier så att vi blir av med mycket av det här fake news-flödet som är så omdiskuterat. Och nu pratar man om local, alltså hur man ska försöka fokusera på att få fram lokala medier och synliggöra dem. Och det finns en teori i bakgrunden här om att nationella medier ofta polariserar och drar isär för att det är liksom stora frågor, det är uppe på barrikaderna så här. Medan de lokala frågorna, de som ofta skrivs i lokalmedia, de är mycket närmare oss och det är enklare att vi kan hitta en samsyn där och konstatera att ja, men det här är bra för samhället och så. Så det ska liksom föda ett bättre demokratiskt samtal. Så trustworthy or local, det är det som vi har fått lite kläm på här nu. Informative återstår att säga vad de tänker säga om det, men det kommer säkert. Och att jag då tycker detta är viktigt för oss, det är naturligtvis för att jag brinner för det demokratiska samtalet, men också för att Facebook är så otroligt stort. 3 av 4 svenskar är på Facebook någon gång, 53% är på Facebook varenda dag. Och av de som är där så är det 50% som säger att de bland annat är där för att läsa och engagera sig i nyheter. Och det är ganska jämnt över alla åldrar faktiskt. Så det här är ju en grogrund då för det här otroligt viktiga demokratiska samtalet som vi måste ta tag i här inför den 9 september när det är val and beyond. Och min förhoppning här nu då, det är att Facebook ska hitta sätt här också att premiera de öppna källorna så att det inte blir så att alla, i det här fallet då lokalmedia, alla bra lokalmedia, de reser betalväggar och stänger in sitt innehåll och de enda öppna medierna som vi faktiskt kan dela det är rasistmedier och annat skräp. Va? Och även om det här än så länge är en anpassning som man bara gör i USA så har man flaggat för att den kommer att komma till andra länder innan. Så jag vill att vi ligger på här nu på hemmaplan och försöker skapa de här delningarna, de här kvalitativa delningarna där vi skriver egna kommentarer när vi delar med oss av de här posterna och så. Men också att vi kanske tar ett ännu större eget ansvar också. Att vi klagar hos den lokala tidningen och så här, öppna den här artikeln för den är viktig, ligg på liksom. Att vi kanske till och med startar egna publikationer. Alltså det här med human interest stories och det lokala berättandet. Det finns så mycket vi kan göra där. Det finns redan en del goda exempel och fler är på väg upp liksom. Så att alla kan vara mediehus idag. Och till syvende och sist så kanske det handlar om att vi får bedriva lite civil olydnad också. Alltså att vi tar de där bra inlåsta artiklarna och så publicerar vi dem i fulltext istället. Så får vi se hur Facebook ska hantera det. Men igen, det viktigaste här det är att vi ser till att dela bra grejer och göra det med fylliga kommentarer. För då rankas det upp hos Facebook.
Så ta nu det engagemanget med dig och gör det. Gärna med den här posten till exempel. Så att vi tillsammans kan försöka se till att, att det blir ett bra demokratiskt samtal i Sverige. Okej? Okay? Och så tack till vännerna på Bredband 2 som hjälper till att göra det här möjligt. Jag är evigt tacksam och jag är ännu mer tacksam egentligen till alla er där ute som kommenterar och ger nya perspektiv och delar mer av länkar och ser till att vi lär tillsammans och utvecklas tillsammans. Det är viktigt för det demokratiska samtalet och du spelar en roll där. Tack så hemskt mycket allihopa. Ses imorgon!